Summit 2018 from Sweden, Shinoise and Grimalkin appearing as... Hej, jag heter Ann. Och jag heter Elvina. Vi är Team Sverige. Det är med ära och glädje som vi har chansen att representera Sverige i cosplay. Men även vårt hemland. Redo? Heaven or hell? Duel 1. Let's rock! Viking from Guilty Gear, Exord Rev 2. Team Sweden, お疲れ様でした。ありがとうございました。Team Sweden はどこに行っちゃった？あ、いるいる。はい。Come on down。さあ、なぜ Guilty Gear XR Rev 2を再現したかったんですか？ Why did you decide